Det är ingen överdrift att hävda att Mikael Merske är den svenska marionetteaterns fader. Merske föddes i Danzig, nuvarande Gdansk i Polen, som en del av den tyska befolkningen där. Hans far var präst och hans mor var organist och familjen var kyrklig. Men det fanns ett problem, om man ska kalla det, i familjen. Och det var att Mikaels mor hade judisk bakgrund. Vilket ledde till att familjen fick emigrera till Sverige när Mikael var barn. Efter skolgången kom Merske att resa ut i Europa med det intresse för marionetteater han hade börjat utveckla redan som barn. Han studerade mime för Etienne Decroux och studerade även då marionettkonst hos marionettmästaren Harro Siegel i Braunschweig. Åter i Stockholm 1953 började han bygga upp sin verksamhet. Och 1954 kommer vi till ett av hans första stora verk. Det var historien om en soldat som sattes upp på Stockholms konserthus. Det är alltså Stravinskys och Ramus L'Histoire du Soldat från 1918. Ett verk som ska läsas, spelas och dansas. Och som handlar om den permitterade soldaten Josef som möter djävulen på vägen hem till sin by någonstans i Ryssland. Han byter bort sin fiol mot en bok som kan förutspå framtiden. Men upptäcker sen att med de rikedomar som kommer med det så har han bytt bort mer än bara ett instrument. Han har bytt bort hur han ska kunna spela det och han fastnar i en duell med djävulen som pågår genom hela verket. Inte minst när han ska försöka rädda en sjuk prinsessa som han sen gifte sig med. Hur det går i berättelsen och vem som överlistar vem, det kan man ana med att berättelsen avslutas med en olycksbådande Marche triomphale du diable, djävulens triumfmarsch. Då Merske satte upp historien om en soldat på konserthuset var det med Bengt Ekeroth som berättare, medan Herbert Blomstedt dirigerade ensemblen. Mikael var då endast 23 år gammal. 4 år senare kom han att öppna Marionetteatern, Sveriges första, 1958, med Rune Lindströms Himlaspelet som första uppförande. Och 1973 öppnas Marionettmuseet där Mikael var chef fram till 2011 då samlingarna donerades till Musik- och teatermuseet. Och där var scenograf Elisabeth Beijer, senare Merske, kurator och central drivkraft under många år. Det grekiska dramat Antigone, det är Sofokles uppföljare till dramatrilogin om Oidipus, kungen av Thebe, som utan att veta det mördar sin far och gifter sig med sin mor. I Antigone så är Oidipus borta och handlingen tar vid efter dramat om 7 mot Thebe, där Oidipus söner Eteokles och Polyneikes har dödat varandra i slaget om Thebe. Oidipus dotter Antigone kämpar mot Thebes nya kung och sin blivande svärfar, Kreon, att få begrava sin bror Polyneikes som ska ligga att ätas av hundar och kråkor. Och tillsammans med sin mer vacklande syster Ismene så försöker hon få till en värdig begravning för sin bror. Hon bryter Kreons förbud och begraver sin bror, vilket leder till att hon döms till döden genom att begravas levande. Kreons principfasthet leder till stor sorg för hela familjen. Merske hade länge tvekat att sätta upp Antigone. Och som han uttrycker det själv: jag hade nogsamt avstått från att söka uppföra detta mitt älsklingsdrama med någon av de konventionella europeiska dockspelsteknikerna. Därför att ingen av dem kunde göra dramat rättvisa.
Tragedins våldsamma konfrontationer skulle inte övertyga med dinglande marionetter och stela stavdockor. Det här kom att ändras 1974 då Merske var i Osaka och såg Bunraku-pjäsen Shinjuten no Amijima av Chikamatsu. Bunraku, det är en japansk teatertradition där stora dockor manipuleras av fullt synliga dockspelare på scen. En taiyu, en berättare, framför berättelsen på sjunget manér, så kallat joruri. Och i Merskes Antigone så möter japansk bunraku-teknik en estetik baserad på grekisk kykladisk keramik med svarta ansikten och vita linjer. Synliga dockspelare klädda i vitt mot vit bakgrund manipulerade de stora dockorna. Och den för grekiskt drama så avgörande kören, den sammansmälter med joruri-berättandet i japansk tradition. Antigone sattes upp 1977 i samarbete med Dramaten. Siv Rud, Jan Blomberg och Jan Malmsjö var joruri-sångare. Men det här är inte Merskes enda experimentella lek med innovation och tradition. Ett drastiskt grepp gjordes då irländsk legend efter Werner Eggs opera baserad på Yates The Countess Kathleen sattes upp i samarbete med Kungliga Teatern i Kungsträdgården 1986. Slottsfrun Kathleen var då ett berg vars topp utgjordes av en levande sångerska och vars innandöme tjänade som scen för själva marionettpjäsen. För Mikael Merske så är marionetteater en mogen konstform som ska kunna behandla vuxna och allvarliga teman. Det märks inte minst i det urval av verk och pjäser han har uppfört, som Brechts Den goda människan i Szechuan som sattes upp 1963 och som berör människans oförmåga till godhet på egen hand. Vid 90 års ålder så är Merske, den svenska marionetteaterns fader, fortfarande en mycket aktiv del av den värld han förde till Sverige. Sveriges äldsta och mest kända bygdespel torde vara Rune Lindströms Ett spel om en väg som till himla bär, mer känd som Himlaspelet. Lindström, en känd Leksandsprofil född i Fagersta, han skrev Himlaspelet som ett studentspex 1941 när han var student i teologi vid Uppsala universitet. Den 25 september 1958 var Himlaspelet också det första pjäs som uppfördes på Mikael Merskes nystartade marionetteater, där Hjalmar Mehr, dåvarande finansborgarråd i Stockholm, invigningstalade. Med i publiken satt en ung kvinna från Leksand, Kersti Jobs Björklöv. 2014, då Merske hade belönats med Längmanska kulturfondens stora kulturpris, väcktes idén om att återuppföra den av Jobs Björklöv, då före detta kulturintendent på Leksand. Så blev det, och 2015-2016 genomförde Peter Coutinho en förstudie som finansierades av The Barbara Osher Prosvecchia Foundation. Och 2017 kunde ett projekt starta finansierat av Allmänna arvsfonden, där man även fick finansiering från landstinget Dalarna, nuvarande Region Dalarna. Elisabeth Beijer Merske, Mikael Merskes fru, var den som hjälpte till att återskapa samtliga marionetter från 1958. Man engagerade kommunbor med snickerier, kostymer och mycket annat. Och 2018 så kunde Himlaspelet som marionetteater sättas upp igen. Regissör var Merske själv med Karsten Fältsman som regiassistent. I 6 dalmålningar så får vi handlingen i Himlaspelet
om Mats Ersson och hans älskade Marit Knutsdotter som döms av tinget för häxeri och dödas. Vi följer sedan Mats väg upp mot vår Herre där han ska tala med honom. Och resan genom dygd och synd och förlåtelse. I en av de mer kända scenerna när Marit har dömts till döden så talar vår Herre, alltså Gud, till henne och säger: den glupande helvetesglöden, den finner du icke där i dalarna bortom döden. Den brinner här. Och döden är bara vilan till rikare blomning och blom. Gehenna är bödelsbilan i människors dom. Kom nu, Marit, så går vi hem till mig. Det kan vara svårt att föreställa sig idag, men när Himlaspelet kom på 40-talet så väckte det starka politiska känslor. Då Lindström låter den rike mannen, alltså den gamle korrupte Mats, skryta: 3 länder har jag tagit, 3 kronor har jag fått, 3 härar har jag slagit, det flydde mina skott. Så var det tänkt som en kritik mot Hitlers framfart efter att Tyskland hade invaderat Färöarna, Norge och Danmark. I Nazityskland var Himlaspelet kontroversiellt och Hitlers propagandaminister Josef Goebbels skrev ett upprört brev direkt ställt till Lindström där han utbrister: Es wimmelt ja von König Salomo und anderen Juden in den Himmelspiel. Det vimlar av judar och konung Salomo i Himlaspelet. I scenen med Salomos gästabud, där Mats bländas av kung Salomos rikedomar, så kollapsar Mats till slut, full och uttröttad, och Salomo håller sitt sorgetal. I den ljumma aftonvinden, genom höstens gula strå, har jag hört ett sakta prassel vid min sida. Dina dagar är som gräset, du ska vissna och förgå, och din härlighet ska tystnaden förbida. Jag är lejonet av Juda, son av törst och ökensand. Rolös driver jag om natten fram och åter. I de stora tomma salarna, där viskar mig ibland någonting som går i ensamhet och gråter. Genom projektet Dalakulturens teater, tradition och samtid som modern internationell marionetteater, kunde Mikael Merskes marionettversion av Rune Lindströms Himlaspelet från 1958 återuppföras i Leksand 2018. I projektet ingick dels själva pjäsen, men också verksamhet riktad mot barn, och många skolprogram, kurser och delprojekt har genomförts i Leksands kommuns olika skolor. Barn från Åkerö skola var med och gjorde sina egna marionetter till Himlaspelet, vilket leddes och filmatiserades av Eva Sjöblom. Året därpå gick man vidare med Laura Fittinghoffs Barnen från Fostmofjället med barn från Siljansnäs skola. Inte bara barn engagerades då, när det var nödår uppe i Norrland, utan man hade även en livslevande get som guldspira. Barn har engagerat sig på flera sätt i projektet, inte minst under barnteaterveckan på Hildasholm och genom kurser inom animation. I samarbete med Svenska kyrkans dövverksamhet och Västanviks folkhögskola utforskar man inom projektet också tyst teater i tät kontakt med Riksteatern. En utmaning med tyst marionetteater, det är förstås vikten av mimik och kroppsspråk i kommunikationen som går förlorad med dockor. I Dockan som ville ha en själ av Jonas Forsberg löste man detta genom maskerade, teckentolkande skådespelare och dockor under föreställningen på Sankt Persgården våren 2019. Inom projektet så har det anordnats en rad kurser och mycket verksamhet. Docktillverkning inom den japanska bunraku-traditionen med Thomas Lundqvist är en verksamhet som har knutit an till global docktradition. Kurser har även hållits av Mikael Merske och Elisabeth Beijer Merske.
Och den legendariska dockmakaren Arne Högsander har också hållit kurser inom projektet. Ett annat resultat av återuppförandet 2018 av Mikael Merskes Himlaspelets marionetteater, det var bildandet i november samma år av Leksands marionett- och figurteaterförening, som varit en aktiv del i utförandet av projektets olika delar med kurser och docktillverkning och annan verksamhet. I marionett- och teaterföreningen så har man också haft egna föreställningar. Och den första av dem, det var Kattresan av Ivar Arosenius. Kattresan kom ut kort efter Arosenius död vid 30-årsåldern 1909 och handlar om Lillan, baserad på Arosenius dotter Eva, som hoppar upp på en katt och beger sig ut i världen. Hon träffar alla möjliga karaktärer. Det här var föreningens första egna föreställning med manus, regi och musik av Jonas Forsberg. Och det är nog många som kan komma ihåg ett citat eller två ur Kattresan. Men det som skrämt flest barn, det är nog katten åt så att han sprack. Lillan skrek och ropte ack. Men kungen tröstade och sa: vi ska göra katten bra. Och en skräddare kom strax med nål och tråd och sax. Och han började att sy. Katten skrek i himlens sky. Men snart så var han frisk och kry, precis som om han varit ny. Jag har en ny version av en gammal berättelse och en ny del av marionetteaterns historia i Sverige här lokalt i Leksand.